Japp. I motsats. Det vill säga, jag gick upp typ så här en halv service star med Recon när vi körde vår long range sniping. Det finns en donk tag för 100 engineer service stars. Nice. 100! Vilken man måste spela då? Det är inte så mycket. Otroligt mycket. I 50 år. Minst 50 år. Strät ut på atlishna robota. Jag borde spela en låt. Atlishna robota. Trololo robota. Granata robota. Hate in potato. Hate in potato. Nej, du får inte prata. Hej din! Atlishna! Robota! Atlishna, robota! Tada! Jag fick ju not scope på honom. Nej, autoscope.